Där sagan om kolskatter i lungan en folkor. Där sagan om Kallisgarot pratar om Babylon. Han kallas Mistus. Han ger ost på kexen under festen. Han är pangen och oanklint i smooth. Han är vart han är där, han är Mr. Cool. Ingen luning bruden överallt. Är för lynligt i bort till Södman. Han räddar en överhand. Han är en högre hand. Han battlar man som en mäktig nödman. Och det börjar vår saga. Och bland tog som inte svamp populär. Han var speciell och var likadan. Och visst med skinn. Det är Stockholm här. Som Daner stannar i kolor igen. Och skrivning skrek och kolla den in. Han började äta var 40 stycken. Och kroppen vux. Vad han skrev här. Läget? Bra. Har ni haft kul idag? Ja. Härligt. Vad har varit roligast då, Marcus? Jag vet inte. Allting. Allting? Ja. Ni har ju filmat på ganska speciella ställen, eller hur? Ja, fett speciellt. Se några exempel då. Ja, det var liksom, vi filmade under en bro. Vi stod upp ungefär vid bro. Precis, det var ganska högt upp också, eller hur? Ja, det var högt upp. En sådan höll vi ett träd som ramlade. Precis. Jag puttade nästan ner, Marcus. Va? Ja, men finns det inget annat ni vill nämna då? Har ni haft roligt i alla fall? Ja. Hur har de skött sig då, Kevin och Mattias? Riktigt dåligt. Nej, det var jättebra. Jättebra? Det var bra. Vad sa du, Oskar? Det var bra. Jag tyckte väl att det var det jag hörde. Fint. Då får jag väl... Det blir spännande att se slutresultatet, eller hur? Ja. Tror att ni är ni nöjda i alla fall då? Ja. Jättebra, och då får ni väl tacka er för er då. Ja. Hej då. Hej då. Nej, jag vet inte vad det är. Du får kolla. 26. Nu när ni vet hur cool den är. Jag kan inte fitta med kronorna. Högre! Coola! Kör nu! Ett,
2, 3. Tagning! Han var den där Mr. Cool.